Sen så var det för hett, nu var det för kallt. Aldrig gott nog. Camping gear jäpt. Sovpåsar som klarar ner till minus 20 grader. Nej, du säger det plus 20 grader. Ja, plus 20 grader. Oh my god. Det är det heitaste som det kommer vara i Sturgedian. Det är plus 20 grader, så... Skilt du det? Sen ser fuck hole eller. Hva skal du være? Slesviga strasse mot fuckhole. Det är mitt Wacken Winter Nights attire. Så just som en lumberjack, men jag är valle. Let's keep hopping again. Oh. The sound of heaven. Nu är jag försvar mot det. Because it inspired me. Heilung, What is that? It's like your heart dispenser sort of stuff. Yeah, it's a heart dispenser. It's like if you need a new heart. And 5 euro. Ja, 5 euro. Neuer Hart. Ja, Hart. Neuer Hart. Oh, Ja. Ah, neuer Hart. Great Neuer Hart get gewesen. it, put it in your stuff. MetalHead in the night! Det börjar passa till då. Vi har varit flera konserter nu och JP letar nu efter souvenirs. Ja. Är det kuskespeltes Ligel? Ja. Ja. Jag vet inte, han blev i till sonen och du vet här såna grejer, du vet. Jag alltid han ska ha en sån. Fuck off. Vi måste ditcha från tältet, det är så fucking kallt. Klappre. Så jag fuck, ta finns nog. Så jag fuck det. Jag får släppa mig en bil. Öppna tältet och drussa frost bara i tältet. Det hittar bilen, lägger jag ballig. Bäntje bara ut. Hickran är som ett för hur helvete kämpas för nu. Men vi arbetar på att få... Jag tror att det är dripet till tältkällar sen pint uppe i mot utstöd och bin. Så ser vi hästen och på utstöd. Så vi dripet det vinner den så bilden. Fast då gör vi ihop. Du är inte komma upp. Så gör vi ihop.
Jag arbetar på att få årsdag att sova inne. Hvis ikke så var det ikke med mer enn noe rett. I highly doubt it. Det var så fan ikke telt. Nej. Så vi som bilen tänder med min. Och lite vittrigare bilder. Kanske det hjälper som på hitta man tror jag. Ja. Ikke? Fucking frost av gräsen. En Och klockan är för 8. böj man så upp. Finns hit han det efter? Jag har fått det extra på. Det jag JP han har sett yoga nu. Metal yoga. JP, hvordan var metal yoga? fantastiskt. Følte du firmaen nu? Hä? Følte du firmaen nu? Ja. Fimmer. Ja, att det var Fimmer är mina boxer. Ja, det är det. Att det var som vi gör yoga. Där vi om han och Hä? The Ice Palace heter Karda. Moonsorrow och så Eluveitie. Eluveitie. Super hyggligt. Jolla tror jag. Ja, som du säger, du gör. Jag måste följa alla stämningar jag gänger. Ich gehe mit dir mit. Sista dagen vi då sov vi Joanne sofna då sov vi så helvetes gott för det heter och allt. Så det jobbar ner så gott. Ja. Fast precis jag catch up på en Norseman nu får vi att få på en bidda. Vi har en arm kvar att fram.
Hatta var det här för Winter Nights. Fightfestivaler. Men inte färger och sova tält. Helt du på det? Dåligt. Men inte tält. Så nu får vi att dröna hem. Jag faller till Esbjerg och jag far till Flensburg. Så tack för denna gång. Wacken Winter Nights.